medmänsklighet, det är vår förmåga att gå i en annan människas skor. Att försöka förstå en annan människa och helst gärna någon som är helt annorlunda oss. Någon som är så fjärran. Och det finns ingenting vackrare än när man kommer nära en annan människa och ser att vi har så mycket mer gemensamt